Nej men, det var inte idag, eller igår, säger jag. Tjå allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Här står jag igen. Så jag vill börja med att hälsa på. Hur mår ni förresten? Vad kul att veta. Vad ska ni göra idag? Det var kul att veta faktiskt. Här ska jag. Hur mår ni? Jag njuter av sommaren, det gör jag. Fina vädret. Mina fina blommor. Ni har sett dem. Det här är väl... Jag tror det är honkex väl. Skriver jag fel eller rätt? Faktiskt, jag tror det är det. Honkex eller honkex. Faktiskt. En liten fin, alltså det är väldigt varmt. Det blåser samtidigt också gör det. Så det är nice. Vad ska jag göra idag? Ja. Jag ska prata lite med min baby. Min älskling. Chilla. Kanske sitta på balkongen, kanske spela in en video tänker jag sen. Men bara njuta dagen helt enkelt. Så det är nice. Just det, lite hockey också ska jag kolla på, så att, ja. Ja, har varit lite ärende har jag varit, så det är nice. Vad ska man säga? Utsikt. Det är skönt, det är skönt, det är skönt. En liten utevide från idag. Faktiskt. Så det är nice. Det är att över här kanske. Det är fint. Här, det här. Faktiskt. Men... Ja, ni får ha en trevlig dag. Ja.